två Premed i vårt lag också. Ytterligare. Nice. Mm. Hoppas det är två koreaner som inte gör annat än att spela detta spelet. Let's do this. A silken path. Prepare for battle. Yes. Report. Han trollar bara. Skit, ja. Han har 6 reports på sig. 7 nu. Hur ser man det då? Ser du när du reportar honom? Efter man har gjort det eller? Nej, du håller in... Har jag någon eller? Ska jag se. Du har skickat 7 stycken. Ser jag bara. Jag har skickat 7? Ja. Nej, det har jag inte. Okej, då har du tagit emot 7. Va? Seriöst? Skjut på han så fort han kommer i närheten av dig. Ja. Fast jag kan här då. Han bara portade iväg. Mother comes. Där är han. Sebbe. Motherless cur. Han är på väg. Ja, det är lugnt. Quickly. Yes. Skjut på han. Inte nu. Fan vad han trollar. Vad sysslar hon med? Han kommer ju kötta mig. Såhär. Mm. Anti-mage. Varför skulle han göra det? Det känns så.
flickering. I advance. Feel my fangs. A fly in my web. Yes. Yes. Yes, indeed. Smooth as silk. Puncture. My brood increases. Stunner. Jobbig han är, va? Vadå? Han har gått på smäll. Han är jättejobbig. Jag fick hans polare. Fick du älgen? Jaja. Sweet. Nej, okej, du fick den. Nej. Skit. The Silk Road beckons. Mother comes. Dire's courier has been killed. Stretching my legs. Was that a twitch on my web? Quickly! The Silk Road beckons! Motherless cur! Yes! Jag har skrivit. Mm-hmm. Jag går ner. Jag är köttad. Där var de. Det var han. Helvete. Helvete. Kom blinka. Helvete. Double damage.
fan. Ja, det sök. Så jävla uppgifter nu, man. Helvete. Jag drar om. The cost of magic. No! Vad gör du? Nej, jag blir slaktad av att jag gick dem. Web.
Yes. Where are you going? Oh my crap. I guess you're mortal then. Yes. Shit, vilken störd heal hon har. Ja, den är jävligt stark. Your middle tower is under attack. Alltså du måste komma bort. Ska jag komma bort? Sure. Eller lyckas ni pusha den skiten? Inte direkt, men jag kommer. Jävlar vad hård han är. Smooth as silk.
Your middle tower has fallen. Whoa. Motherless crow. I fed that. Skittering. Mother is angry. Mother comes. There's no web. Oh, my friend. Yes. Your top tower is under attack. Yes. Radiant structures are fortified. Go, my sweet lord. Your top tower is under attack. A silken path. Your top tower has fallen. Feel my fangs. Come on. It shall not be. I advance. Enemy's bottom tower has fallen. Mycket rutinerat. Bra så bra. Yes. Yes. Mother comes. Who dares tug my web? Let it not split. Motherless cur. Yes. No dares tug my web. I stalk my prey. Hur fan skulle jag kunna stoppa det då? Yes. Vad är det blivit lätt? Stretching my legs. I advance. Riktigt jävla dumt. Silk Road beckons. Bara häng på nu så fick jag upp en jävla armé med spindlar. Feel my fangs. Han är här. Smooth.
this silk. Yes, indeed. Skittering. Det är så roligt att se han i late game sen när du kommer och bara köttar sönder han. Det var typ nu. Yes. Radiant structures are fortified. Was there a twitch on my web? Smooth as silk. I'm going mid. Yes. Your eyes deceive you. A silken path. Oh shh. Fuck yes. Lite mitt game nu. Alltså. Mitt officiella namn är Spidey. My web twitches. My palps are all a tingle. Mother is angry. Jag skippar de här stenarna. My palps are all a tingle. Home, sweet home. Oh,
points for trying. Doombringer har en jävla massa HP. Ja, jag väntar ju kört. Your middle tower is under attack. Stretching my legs. Who dares tug my web? Yes, indeed. I stalk my prey. I cast my web. Punch the tongue. Motherless cur. Your middle tower is under attack. None shall spy. Your the middle spider. Tower is under attack. Your middle tower has fallen. I advance. Was there a twitch on my web? Oh.
Denka levererar killen. Jag tog hela henne, så nu är det klinat. Oh, ja. Ja, men han hade tur. Eller ja. Your top tower has fallen. Nej, varför dinar jag inte det? Jag vet inte. Jag är dum över. Tänk lite på det. Yes. Feel my fangs. Stretching my legs. Yes, indeed. Your middle barracks are under attack. Your middle barracks has fallen. Your bottom barracks are under attack. Your
Your bottom barracks are under attack. Your bottom barracks has fallen. Is under attack. Radiant victory. Jävla kaxig, va?